Välkomna hit alla ni. Så roligt att se er, och jag hoppas att fler av er var på morgonens keynote-föreläsningar. Då var föreläsaren överraskad att vi var så mycket längre och att vi var så många fler kvinnor här. Men vad han inte ser på oss på utsidan är att vi är så mycket mer digitalt kompetenta allihop i Sverige jämfört med hans verklighet. Och ännu mer så är vi så mycket demokratiskt delaktiga. Det här syns inte på utsidan. Och det är så lätt att prata om ett samhälle så som vi ser människor omkring oss. Men vad jag vill försöka närma mig idag är hur vi pratar om digitalisering och inkludering och kompetenser. Även allting vi har och alla olikheter och alla olika resurser och möjligheter vi bär på insidan. För det är så vi bygger ett samhälle. Samhället är inte bara vad vi gör på utsidan utan så mycket mer. Men det är väldigt lätt att prata om teknik som att digitalisering är typ det här. Ni kanske har den här idén om att reflektera varför vi gör saker varje dag. Ja, skulle ni prova med det skulle ni ändå inte komma längre än till tandborstningen. För då skulle ni googla och så skulle ni fundera på varför googlar jag? Varför ser Google ut så här? Men varför ska jag googla? Ska jag skriva tandborste eller ska jag skriva tänder? Så kommer vi ingen vart. Och det där med våra rutiner som stöd och hjälp i vår vardag är faktiskt det som bygger vårt samhälle. Genom att ha rutiner så bygger vi tillsammans demokratiska strukturer. Vi funderar inte på varför vi har föräldraförsäkring. Varför vi kan vabba, det tycker vi är helt naturligt. Då bör man inte följa med sitt barn med en robot till skolan. För vi har möjlighet att vara hemma med våra barn. Det här är någonting som finns i våra sociala institutioner och som vi har byggt upp. Och den förståelsen kan inte googlas. Men vad gör då det här nya digitala samhället med vår förståelse för att vi behöver nya kompetenser? Det är utmaningen jag ska försöka närma mig lite grann idag. Det är jättesvårt att fundera på, vad är det här egentligen? Var finns det digitala samhället? När finns det? Hur finns det? Finns det här inne? Ja, det är självklart. Jag klickar på datorn och ni sitter här och pillar med helt andra, förbereder andra presentationer, läser mejl eller håller koll på barnen som är hemma och vabbar sig själva, kanske om de är lite större, och allt annat som far omkring. Men den här tekniken är ju så väldigt inbäddad i vår vardag. Internetstiftelsen brukar säga att ungefär 1 miljon människor står utanför internet. Och det där klurar vi på i vår forskning. Vi tackar Internetstiftelsen och alla andra, våra finansiärer, för att fokusera på det här. Vad är det digitala innanförskapet och var finns gränserna? För ibland kan man faktiskt undra, hur överlever den här miljonen som då inte är uppkopplade på nätet? Om vi behöver använda sån här teknik för att betala för maten. Eller för att få lön till maten. Eller för att få någonstans att bo och hitta någonstans att bo. Väldigt mycket vardagliga saker idag är väldigt inbäddade i tekniken. Tekniken finns till och med i tekniken. Här är ett exempel på det vi kallar Internet of Things. Det kanske låter jätteabstrakt och svårt. Det är inte svårare än en självgående dammsugare eller gräsklippare eller vad man kan ha. Som fattar att när jag kör in i ett äppelträd så kan jag inte kapa ner det. Men grässtråna bredvid, de kan jag ta. Det är enkel digital teknik som underlättar vardagen på många olika sätt. Det kan vara en sån här teknik att man faktiskt kan ligga kvar i sängen och slå på värmen i bilen. Det är något som vi i Kalifornien inte fattar, men vi i Sverige har en väldigt behov av såna här appar. Särskilt den här tiden på året när det är svårt att ta sig upp ur sängen. Men tekniken kan också göra att vår vardag faktiskt hjälper oss att hitta det här mindfulness-närvaron. Hur många av er här inne har någon sån här må-bra-app i sin telefon? Ja, och ni andra, ni kan ju om jag blir lite tråkig så där börja leta efter en sån. Och försöka vara lite mindful här istället. Vad jag vill säga med det här är att vi ska inte se digitalisering som något som ligger bredvid. Det här är inte teknik som åker före oss på en robot på väg till skolan. Det här är något som finns i våran vardag och är väldigt inbäddat. Och utmaningen idag är då att jag ska försöka tala en del om vilka digitala kompetenser behöver vi för det här. Och på vilka sätt ska vi kunna utveckla det? Det kommer jag göra utifrån våran forskning som vi gör. Nu är ju akademin är ju väldigt trögrörlig. Ska jag flytta på mikrofonen så jag hörs bättre? Ja. Så. Oj, nu börjar det jacka ännu mer. Tack.
Hör ni bättre, ni som sitter där bakom? Nu hör ni andra också bättre. Yes. Ja. Vi tar inte om det där mer än bilden då, att ni alla var med på att det här med tekniken finns precis överallt. Vår forskning grundar sig i att vi jobbar tillsammans i två olika ämnen. Och idag skulle det ha varit en kollega till mig här som heter Hanny Larsson, som är informatiker, och talat om de perspektiven. Vad vi vill peka på, vad vi vill visa med den här forskningen, är att statsvetenskap handlar om vetenskapen om staten. Och förr i tiden på 1600-talet, man byggde upp ämnet statsvetenskap i Uppsala, och institutionen sitter ihop med domkyrkomuren, bara så ni förstår hur nära det var staten. Då handlar det ju om att kungen insåg att jag behöver inte bara bra militärer och officerare, utan jag behöver också bra tjänstemän. Så präster, militärer, och så kom man på att man behöver tjänstemän. Och då skulle man utbilda dem på olika sätt. Men idag så är ju staten så mycket mer. Mycket av det som är offentlig service och som ni jobbar i är inte direkt finansierat av staten. Ni kan jobba i olika organisationer, fast det kanske styrs av staten eller styrs på olika sätt av finansiering och regler och normer. Så vad vi ska tala om idag är att visa att den här digitala tekniken liksom bär våra normer och värderingar av demokrati. Men jag vill också peka på hur det politiska systemet kan vara ett digitalt system och vad som händer då. Vi ska också prata om hur gör vi digitala tjänster för alla. Det var det han nu skulle komma in på, men som jag försöker knyta ihop här. En bakgrund till det här vi har gjort är att vi nyligen har publicerat en bok där både han och jag skriver, som heter Ett smartare samhälle med ett stort frågetecken efter. Jag har några exemplar av boken här. Annars googlar ni mig och skriver ett mejl så skickar vi den helt gratis. Den finns också på den här permalänken som ligger på Digidelnätverkets sida, så att ni kan ladda ner den. Den är helt tillgänglighetsanpassad och den ska finnas till alla bibliotek. Visst är det så att vi gör alla bilder tillgängliga också, Therese? Var det Therese? Ja. Ja, eller hur? Så att det finns. Ni behöver inte fota för fullt. Men om vi då börjar med det första teoretiska perspektivet. Och som forskare så vill jag liksom poängtera att här finns teorier om samhället. Och de vill jag att ni tar med er härifrån idag. Det första budskapet är att tekniken är aldrig neutrala prylar. Teknik har värderingar och normer som finns inbäddade i tekniken. Ett klassiskt exempel i vår forskning om det här är den här bilden. Vad tror ni att det här är? Det är en bro över en motorväg på väg ut till en strand utanför New York. Den här motorvägen byggde man för man kom på att det var smartare att köra tvåfiliga motorvägar så att man kunde ha planskilda korsningar. Då behöver man inte stanna lika ofta, det blir effektivare. Förresten, det här med hur vi tänker om innovationer 20 år framåt. Det var vad som var ett av de främsta argumenten varför man skulle bygga bra vägar och använda bilar mycket mer när de kom till. Och man skulle ju slippa hästgödseln i städerna. Det var ju så bra om man åkte bil istället, för de spillde ju inte ut någon hästgödsel eller de kissade inte på gatorna. Ja, och sen så kom vi på, sen har vi andra miljöproblem. Och så här är det ofta med teknikutveckling. Vi tror att vi löser ett problem och bygger ett annat. Men vad den här bron lär oss, det är att vid den tiden när man ville åka ut till stranden och bada, så var det människor som ville stå så här och började få semesterdagar och i alla fall lediga söndagar och åka ut till stranden. Men fordonen vid den tiden när man byggde den här första bron över den första motorväg såg ut på det här sättet. Vilka av de här fordonen kom under den låga bron över motorvägen? Ja, det är bilden, den personbilen, som bara bär ett par personer. De människor som inte hade resurser att åka i en egen bil, utan åkte kollektivt, de kom inte under bron, de kom inte ut till stranden. På det här sättet vill jag att ni använder metaforen om bron och tänker, vilka är det vi utestänger genom att bygga för låga broar idag? Vad är det för passager som vi förväntar oss att alla ska kunna ta sig under för att komma fram till det som vi tycker är det goda livet? Det här är ett sätt att förklara att i teknik och design av teknik så bygger vi in föreställningar av hur det ska nyttjas. Det är ganska enkelt att tänka på. Man tänkte hur hög en bil och så bygger man bron för att kunna ta sig under. Men idag handlar det om hur bygger vi olika system och hur är de tillgängliga? Ja, ja, det är klart det är säkert om vi använder BankID. Men hur många har tillgång till BankID? Hur många klarar av att använda BankID på det här sättet?
Hur lägger vi upp en effektiv tjänst på Försäkringskassan för att anmäla vab? Men det bygger på att du har en telefon eller dator där du kan gå in och anmäla vab. Och att du har kompetensen och förmågan att göra det. Så jag kommer bära med mig bilden av, eller frågan, hur bygger vi broar som sänker trösklarna eller hindrar och utestänger människor? Och det innebär att jag skulle vilja säga att jag skickar med att vi förstår att värden och normer, vilka som ska använda och hur vi ska använda teknik, bäddas in i tekniska system. Och här har jag ytterligare ett teoretiskt begrepp. Nu är jag lite så här trist som professor, så här mycket abstrakta ord. Men sociotekniska system står för att det sociala och tekniska är sammanbyggt. När vi bygger bilar som är tekniska så bygger vi in dem i massa sociala sammanhang. Var vi vill åka, hur vi vill åka, hur vi bygger trafikregler. Så tänk att tekniken ni jobbar med är en del av ett sociotekniskt system. Om jag började med att säga att vi är mer demokratiska, på vilket sätt är vi då det? Inte bara som en blank sida, utan vi är ju det för att vi åker kollektivt i hög grad i Sverige på nya sätt. Och det gör vi för att vi alla ska kunna vara på olika sätt. Vi försöker bygga bussar som rymmer alla människor. Men vi vill också göra det på ett väldigt effektivt sätt. Vi fattar att än så länge är det pengarna som är den begränsade resursen. Även om vi på första föreläsningen i morse fick höra mycket om det här med uppmärksamheten som den begränsande resursen. Och det ligger egentligen det här som vi pratar om som lika behandling som står i vår grundlag. Att lika behandling är en begränsande resurs, för det gäller att tänka hur behandlar vi alla lika så att alla känner att de får plats och är med i bussen. Och samtidigt så vill vi att offentlighet ska utövas under lagarna. Det står också i vår regeringsform. All offentlig makt utgår ifrån folket. Och så fortsätter en liten harang att vi har ett parlamentariskt styrelseskick. Vilket man i och för sig just i år kan ifrågasätta om vi kanske har när vi inte har någon regering. Och så slutar det med att all offentlig makt utövas under lagarna. Det innebär att vi kan vara hur innovativa som helst och hitta på nya idéer. Men när det handlar om offentlig verksamhet så måste vi följa lagarna. Att det ska vara demokratiskt, inkluderande för alla. Det ska vara rättssäkert, transparent och följa offentlighetsprincipen. Och alla de här värdena som ni kan. Hur gör vi då att tekniken blir rätt eller fel? Och vad är det som är rätt eller fel? Nätet är fullt av diskussioner om vad som är rätt eller fel. Men hur förstår vi det? För att ta det här ett steg till så vill jag skicka med ytterligare ett teoretiskt perspektiv. Och det är en modell av det politiska systemet. Det här är en klassisk modell sedan 60-talet. Då tänkte man att världen var en maskin. Och på ett sätt så är ju internet världens största maskin. Det är det största vi människor har lyckats bygga ihop. Täcker hela världen och faktiskt en bit ut i rymden. Men det politiska systemet som en systemmodell pekar på att vi har ett inflöde, ett genomflöde där vi tar beslut och organiserar verksamheter. Där många av er, alla ni som skrev bibliotekarier, det största ordet här i morse när ni kom in. Ni hjälper till att förverkliga bibliotekslagens intentioner som politikerna har sagt upp. Så att det faktiskt blir så att det finns böcker på olika språk för olika målgrupper. Det finns lämplig tillgänglighet, finns bokbussar som far omkring. Det här är en organisering av de politiska systemen som leder till att det finns ett utflöde. Där människor får möjlighet att ta del av information och få stöd. Men det är också en mängd transfereringar, alltså hela vårt socialförsäkringssystem som kommer ut här. Vad händer då med det här när vi lägger på digitalisering? Jo, om vi håller kvar de här tre stegen ändå som vi jobbar med, så är det viktigt att komma ihåg att vi kan särskilja det här på tre sätt. Vi kan prata om alla digitala strukturer vi använder för att påverka. Väldigt ofta är det här vi hamnar när vi pratar digital kompetens och demokrati. Alltså vi tror att vi ska ha en påverkan på inflödet. Följa politiker på Instagram, vara med i diskussionsgrupper på Facebook. Lobba för att vi ska få en ny lekpark eller att vi ska få elljusbelysning i vårt skidspår. Eller whatever det kan vara. Det kan vara stora frågor om klimatförändringar, att äta mera smart eller driva kampanj för att vara vegan. Det här handlar om inflödet och de olika typer av e-demokrati. Det är ett sätt att bädda in tekniken i de sociotekniska strukturer vi redan har. Men som ni förstår här nu så har jag två sfärer till. Och vad som är viktigt då är att tänka att när vi använder digital teknik inne i förvaltningen
så kan vi göra det på helt andra sätt och betyder digitaliseringen något helt annat. I väldigt hög grad effektivitet. Alltså att vi på nya effektiva sätt ska kunna administrera ärenden. Idag tar vi ganska för givet att det är möjligt att välja förskola, skola och äldreomsorg i Sverige. Kan ni tänka er den processen när alla medborgare i en kommun skulle välja förskola utan att vi hade tillgång till digital teknik? För första skulle vi skicka ut broschyrer från alla förskolor man kunde välja på. Ja, de skulle komma ihop med reklampappren så där från ICA och Mio-möbler och Stadium och XSL bygg och alltihop. Ja, så skulle vi hitta den bästa förskolan. Sen skulle vi skicka in ett papper till kommunen som skulle organisera det här i pärmar. De skulle behöva långa listor. Det skulle vara ganska stora pärmar och stora rum i de större kommunerna. Vad vi gör idag är ju faktiskt att vi möjliggör en helt annan styrning, förvaltning, inflytande i den offentliga förvaltningen genom att använda en mängd digitala verktyg. Men det är helt väsensskilt från när vi är med och påverkar demokratiskt. För här uttrycker vi oss i egenskap av att vi har rätt till viss typ av service. Och här är vi brukare som nästintill blir kunder. Här är vi medborgare i rollen av att vi har demokratiska rättigheter att påverka. Så här kan vi säga egentligen vad som helst och ställa vilka krav som helst. Här kan vi bara göra det utifrån den lagstiftningen ger oss rätt till. Jag skulle tycka det var superbra att ha en personlig assistent. Alltså jag tappar min handväska och jag springer ifrån saker och jag har inte med mig strumpor att ta på mig när jag ska på konferens. Men idag som tur var hade jag med mig två likadana skor. Det har hänt många gånger att jag inte har. Men jag uppfyller inte kraven för LSS. Alltså jag har inte rätt till en personlig assistent, hur virrig jag än säger att jag är. Det innebär att jag kan uttrycka det här i demokratiska sammanhang, men jag kan inte gå till förvaltningen och kräva. Och den skillnaden måste vi ha väldigt tydligt, att även om det här ser ut som precis samma gränssnitt, så måste vi hålla isär var kommunicerar vi med medborgare och brukare på olika sätt. Och det tredje utfallet är då alla tjänster vi gör, alla tjänster vi använder, digitala tjänster på olika sätt. Det kan vara sådana tjänster som att vi får utbetalningar av Försäkringskassan när vi har gått in och anmält VAB. VAB är faktiskt ett litet roligt exempel. Det vabbas ju ganska mycket i Sverige, särskilt i februari och november. Men hur många tror ni jobbar med VAB på Försäkringskassan idag? Det är en handfull personer som hantera VAB-ersättningen i hela Sverige. För det här är i princip ett helt automatiserat system. Det är ingen sån här liten elegant robot som åker med en pumpa klädd så där till Halloween. Utan det är robotar som gör nytta. För man har kommit på Försäkringskassan att den tjänsten är väldigt bra att digitalisera. Den är standardiserad. Du är förälder eller vårdnadshavare till ett barn som har ett personnummer som bekräftar hur gammalt barnet är. Och du kan ha ett eget bankkonto kopplat till det här. Då går det automatiskt igenom systemet. Det här innebär att digitalisering av utflödet av tjänster kan effektiviseras på väldigt många sätt. Och det innebär att vi behöver hålla isär digitalisering i riksdagshuset. Alltså demokrati, inflöde, påverkan med... Nej, jag hoppar den efter för snabbt. Vad jag hade lagt där under var just det som är tjänster. Här sker digitalisering på helt olika sätt. När det gäller politisk påverkan har vi alla samma rättigheter, ska vara lika. Men när det gäller tjänsterna så har vi också samma rättigheter, men vi ska kunna få det oavsett vem vi är och det offentliga ska leverera. Och många av er jobbar ju just med den här utmaningen att vi ska förstå skillnaden. Att ibland kan vi ställa krav på saker och ibland kan vi det inte, och så tror man bara för att det på nätet ser det likadant ut. Så jag vill att ni tar med er den här modellen tillbaka i era tänkande när ni funderar på digitala tjänster och utmaningar i er vardag. Var hamnar vi, vilken av de här tre bubblorna jobbar vi nu? För jag tror att många av er jobbar både med att hjälpa medborgare med tjänster, men också att hjälpa medborgare att påverka samhället. Och att hålla isär det och förstå det på olika sätt. Och samtidigt jobbar ni en hel massa interna system. Bibliotekarie var ju det största ordet här i början. Och det var faktiskt väldigt härligt att se att någon skrev bibliotekarie med en liten annan stavning. Så det kom några som poppade upp ett mindre ord. Vi vet vad det betyder, men vi är inte riktigt eniga om hur vi stavar det här.
Och där möter ju ni en mängd interna system, allt ifrån er lönehantering och det är fjärrlån och det är inköpssystem av olika slag. Det har inte med brukarna att göra, för de kan vara antingen de som utnyttjar tjänster eller med att påverka demokratiskt. Vad kan vi då göra med det här i forskningen? Jag ska ge några snabba exempel om hur vi gör när vi forskar om det här i hög grad i samverkan med er som jobbar med det här. För syftet är ju inte att vi som forskare ska sitta i något Eiffeltorn och tro att liksom här ser vi ut över världen och så hittar vi på något helt nytt och mycket bättre. Ett exempel vi har gjort är att vi har jobbat just med den här förståelsen av hur tekniken bäddas in ihop med Norrköpings kommun, där vi hade pengar från Vinnova. Och så genomförde vi ett case. Vi prövade med att ta bokbussen och fylla den med digital teknik. Köra ut till socioekonomiskt svaga områden på lördagar, för då stod bussen bara i garaget. Här var syftet att vi skulle öka tillgängligheten och tilliten både till tekniken men också till biblioteket som sådant. Vi tog med några studenter som talade flera olika språk och var duktiga på det här med datorer. Och vi träffade barn och unga som var intresserade av det här. Och då handlar det om att öka den digitala förståelsen, men också att möta människor på deras egna villkor. Vad vi lär oss av det här är ju både att en offentlig tjänst kan inte formuleras utifrån den som sitter på kommunkontoret. Lite spännande att se här, liksom, jag sa att vi är annorlunda på att vi är mera demokratiska, men det är en ganska snävt utsnitt av vilka vi är. Jag känner igen mig ganska många av er. Ganska ljus och vit hy, särskilt så här i november. Ganska mycket kvinnor, ganska mycket samma åldersgrupp. Ja, hur fångar vi 17-åringen som kom ensam från Syrien till Sverige och inte har en familj att hänga ihop med? Hur fångar vi den som kom som arbetskraftsinvandrare till Sverige på 70-talet från Finland och fortfarande inte riktigt pratar svenska? De människorna är inte här, men det är för dem vi ska göra det. Och det lärde vi oss väldigt mycket av den här bokbussen, och det var väldigt mycket konkreta praktiska problem. Tyvärr hade vi bara pengar för ett par såna här resor. Men Björn som jobbar på biblioteket i Norrköping, hej Björn! Jag blev så jätteglad när du berättade att det kommer fortfarande barn och berättar om det här när de kommer in i bokbussen. Ja, här stod datorn. När kommer ni med de här roliga grejerna som makey-makey? Det sätter sina spår. Tekniken bär värdena att de var välkomna till bokbussen. Värdet att det här var demokratiskt och inkluderande blev tydligt och det sitter kvar. Ett annat exempel som ni säkert har mött är att det idag finns digitala patientjournaler. Vi som inte jobbar i sjukvården till vardags, vi märker det här genom att vi kan logga in, de flesta av oss, på 1177.se, som också var telefonnumret när vi ringer till sjukvårdsupplysningen, och läsa vår journal. Men vad som hände när man ändrade gränssnittet från pappersjournaler till digitala journaler var att man gjorde en väldigt hög grad av omorganisering i de landsting vi har tittat på. Och då ser ni några röster här från golvet. Jag gillar särskilt den här att man tror att det är så ökad osäkerhet med patientjournaler när de ligger på nätet. Och så är det någon som berättar för oss att ja, det var inte så säkert förr heller. För då cyklade vi med journalerna ner i kulvertarna. Och de kunde ju bli stående i ett cykelförråd, eller så la man dem på kaffebordet när man var på väg någonstans. Så att när vi ökar graden av informationssäkerhet och pratar om hur digital information ska vara tillgänglig eller inte, så måste vi också sätta det i relation till det. De säkerhetsbegrepp och nivåer vi har haft tidigare. Precis som alla annan teknikförändring så ledde den här organisationsförändringen till att människor fick nya roller. Under en övergångsperiod så var den mest informerade och kompetenta personalkategorin i det här landstinget vi gjorde den här studien. Det var läkarsekreterarna. Man flappade helt på hierarkierna, för läkarna fick komma och böna och be. Kan du hjälpa mig att ta ut det här? Jag behöver få veta. Ja. Men det tvingade också läkarna att tänka efter. Hur skriver jag, vad kan jag göra själv? Och här visar igen då på att digital teknik i väldigt hög grad leder till att vi förändrar vem som gör vad och vad som är betalda tjänster. Precis som den här bilden från kassan på ICA i början, där vi kan blippa våra varor själva istället för att betala någon som blippar varorna. Det är ungefär som IKEA med självmontage och platta paket. Så digitalisering förändrar på många sätt hur vi jobbar. Och där gäller det att tänka om hur kan vi göra det här på helt nya sätt.
Kan vi göra det vi redan gör? Tänk tillbaka på exemplet. Ni skulle ställa frågan för varje aktivitet ni gör. Kanske inte bara då tänka tandborstning. Utan tänk, hur kan vi organisera det vi gör på ett nytt sätt? Behöver man komma till en informationsdisk på biblioteket för att söka böcker? Eller kan man ta del av att lyssna på boken direkt i telefonen? Vad ska vi då med biblioteket till som plats? Ja, vad är det som gör det attraktivt att komma till biblioteket? Och så öppnar man nästa följdfråga och funderar på hur ska ett bibliotek utan bokhyllor se ut? Universitetsbiblioteket ser idag i väldigt hög grad ut så. Det står istället på varje medarbetares bord eller i varje medarbetares bakficka eller min dator när jag har hela universitetsbibliotekets katalog och alla vetenskapliga tidskrifter online. Ja. Det är spännande utmaningar vad vi kommer göra framöver. Ett annat exempel vi har jobbat med som också är väldigt spännande är att vi har träffat Stefan. Stefan är en robot som jobbar på Transportstyrelsen. Nu glöm allt annat som hände med Transportstyrelsen förra året. Det här är ett helt internt system, inte allt outsourcat. Det är inga utlänningar som är inne och jobbar med Stefan. Stefan bor i Örebro. Stefan är en robot som hjälper till när man söker tillstånd för att få körkortstillstånd. Och när man ska börja övningsköra så bör man ha tillstånd till det. Den som är handledare och sitter med i bilen och är livrädd, som man är första resorna med tonåringarna, behöver ett tillstånd för att just göra det. Det här systemet heter Stefan. Det tog ett tag för oss som forskare att fatta att Stefan faktiskt var roboten och inte en medarbetare. Men Stefan var den förra generaldirektören, så att då fick han ju heta Stefan. Men här händer det också så att de som jobbar på Transportstyrelsen börjar jobba tillsammans med Stefan. Men de tar hand om de ärenden som är mycket mer krångliga. Så vad de lärde sig av att jobba tillsammans med Stefan, det var att Stefan gjorde allt som var enkelt och rakt. Han var den där goda medarbetaren. Han tog inte kaffepaus heller. Det var superbra. Han bara jobbade på. Men de medarbetare som har mänskliga kompetenser kunde ta hand om de krångliga ärendena. Man kunde hjälpa till om det stod att du hade ett glasögonkrav eller om du hade kört för fort eller skulle få ditt körkort indraget eller hade haft ditt körkort indraget och därför inte kunde få bli handledare när ditt barn skulle börja övningsköra. Och då utvecklar man en helt annan typ av kompetenser, det som vi kallar en omsorgsetik. Man förstod, som det står i grundlagen, att all offentlig makt utövas under lagarna, men man tillämpar det med omtanke om den enskilda. Vart går egentligen den här mjuka gränsen? Hur kan vi förstå den mjuka gränsen som datorns algoritmer inte kan förstå? För algoritmerna klarar den som en standard, men inte människors variation. Och vad vi tar med oss av det här systemet och studien av det här, det är ju hur vi måste utveckla algoritmer. Som om de blir så låga så att bron är att många inte kommer under. Då måste vi utveckla medarbetarnas kompetenser, för våra algoritmer är mycket snyggare här inne än vad de är i de där maskinerna. För vi kan ta hänsyn till variation på helt andra sätt. Och då måste vi ge medarbetarna stöd att kompensera de här låga broarna. Och se till att vi tar andra vägar för att ta oss igenom. För att fortfarande ha lika behandling och lika möjligheter. Det här är olika sätt som jag har visat på hur forskning kan faktiskt hjälpa oss att förstå hur vi gör ett samhälle mer inkluderat. Det bygger på att tekniken bär världen. Det bygger på att vi ska förstå att tekniken används i ett politiskt system för demokrati, påverkan, förvaltning och tjänsteutformning. Men hur kan vi då göra det här för att det ska vara för alla? Eller kan vi göra det så att kan vi råka ut för att det här är exkluderande? Och nu ska jag en liten stund här prata utifrån det som var Hannus bidrag. För det här är forskning som vi jobbar med tillsammans, men det är Hannus specialitet. Om vi då börjar med att sammanfatta det här med att det som jag just sa, att digitalisering är väldigt ofta i offentliga verksamheter samma tjänster. Vi vill stödja medborgare för att de ska få körkort på rätt sätt, de ska få god sjukvård eller de ska få tillgång via biblioteken till all den kunskap som biblioteken hjälper till att förmedla. Men det är också förändrade tjänster, vi gör det på nya sätt. Och här behöver vi tänka när vi gör förändringar. Inte att det ska funka idag, utan att det ska funka om, vad var det han sa på keynoten? Inte om 2-5, men om 25 år. Ja, till och med jag har fått pension, hoppas jag, om det finns några pengar kvar.
I de här förändringsprocesserna så sätter vi väldigt ofta en hög tillit till tekniken. Det kallar vi för teknikoptimism. Även om jag sa att teknik och samhälle hänger ihop, så visar det sig kontinuerligt att människor tror mer på tekniken än på samhällets utmaningar. Samhällets förmåga att förändras och utvecklas verkar vara viktigare. Och här är ju Internetstiftelsens årliga studie Svenskarna och internet, som säger något om ettåringarna. De är kanske då 25 om 25 år. Och hur ser deras verklighet ut när de är färdiga med en universitetsbildning, utbildning? Eller blir man någonsin färdig vid den tiden? Men det är också så, som jag nämnt tidigare, att det är drygt 1 miljon som sägs stå utanför internet. Det här är en fråga som vi behöver veta väldigt mycket mer om och som vi jobbar med nu i forskningen. Vilka är de? Varför? Är det frivilligt? Eller på vilket sätt kan man egentligen vara utanför internet? Det är ju sådana frågor vi ställer oss. För då är det viktigt att lyfta frågan, vem är det vi gör det här för? För när vi utvecklar digitala tjänster så gör vi det alltid för någon, av någon. Och som ni vet så är vi oss själva närmast. Det vi oftast har som vår egen referenspunkt, det är ju våran vardag. Och så kommer vi på att, men oj, så där kan man göra. Oj, man kan ha de där intressena. Inte minst alla ni som jobbar på bibliotek vet ju det. Tänk vad mycket saker det finns i hyllorna och böcker som ni aldrig skulle ta i samman och läsa. Även om ni har tid för och ni till och med har betalt för i vissa lägen att läsa det här. Och det finns så många olika sätt att leva på. Och det måste vi också komma ihåg. Och då tänker vi ofta att det är medborgarna som är målgruppen för det här. Men vem är egentligen medborgare då? Gör vi en massa tjänster i kommunerna som, när de fanns på biblioteket så var det väldigt enkelt, för det var de som kunde gå till biblioteket. Men idag är det ju många som surfar in på era hemsidor i de organisationer som ni jobbar i, som inte tillhör den kommunen ni bor i. Som inte är medborgare där och inte betalar skatt där. Hur gör vi tjänster för de som kommer från andra platser? Gör vi det? Här för vi faktiskt en väldigt intressant diskussion nu med SKL. Kan man börja med att prata om asymmetriskt kommunalt självstyre? Alltså att kommunerna skulle få samverka kring saker som inte är så smarta att alla 290 uppfinner hjulet för varsin gång. För när vi gör en tjänst digitalt kan den ju se precis likadan ut i olika kommuner. 1177 är ett exempel på det. Vi som bor i olika län och är här nu, det kanske någon som bor i Kalmar, Norrbotten, själv bor jag i Östergötland, eller alla stockholmare här. Då står det 1177 i Stockholms läns landsting. Men bakom så ser det precis likadant ut oavsett vilket län eller vilken region vi loggar in ifrån. Så här behöver vi därför tänka efter vem det är vi utvecklar för och på vilka sätt vi gör det. Därför så behöver vi fundera på hur designen går till. Och när vi funderar på hur designen går till, då är det ju att tänka på de här broarna igen som vi hade förut. Och vilka är det då vi ser som potentiella resenärer som kan utestängas? Och ibland är det ju så att vi faktiskt utvecklar saker för de här som riskerar att hamna utanför. Och då höjer vi bron eller säger, men här borta kan ni ta er igenom. Och så gör vi en jättebra lösning. Så visar det sig att alla vill ju åka där. Det är mycket enklare. Ja, Ann har berättat för mig här. Ann Wiklund som jobbar med de här frågorna. En jätteduktig person. Berättade just att kaffekokaren var ju ett sånt exempel. För att förr var det så att då skulle man ställa en kaffekanna. En Melitta på. Och så koka vatten på spisen. Och försiktigt hälla det igenom Melittan. Ja, och då var det människor som var lite skakis och sådär. Och inte hade så bra koll på det här. Och riskerade att skolla sig på det varma vattnet. Då kom någon på, vi bygger en kaffebryggare där det här står hopsatt. Idag så gör vi flesta av oss kaffe på det sättet. Eller så har vi en avancerad espressomaskin eller något annat hemma i köket. Men kaffebryggan som en utveckling av att det fanns enklare och säkrare sätt att brygga kaffe. Och så börjar alla använda det. Så kan det bli med digitala tjänster också om det är väldigt god design. Varför skulle den här digitala mediebussen bara åka ut på lördagar till bara de mest socialt utsatta områdena? Är det inte så att alla skulle tycka det här var ett skojigare sätt att träffa biblioteket? Ett bättre sätt som skulle kunna göra det mer attraktivt och lära många människor nya saker.
Här gäller det alltså att tänka efter att när har vi olika föreställningar och normer som gör att vi utvecklar och designar teknik på vissa sätt? Eller kan vi göra det på andra sätt? Och han nu som är mycket mer inne i att forska om designer hänvisar då till forskning som pratar om någonting som kallas jag-metoden. Att vi börjar väldigt ofta med vem är jag och vad gör jag när vi designar något. Men hur kan vi tänka på alla andra? Men vi kan inte tänka på andra om det inte är så att vi själva förstår först vad vi vill. Om ni någon gång har flugit, vilket vi kanske inte ska i framtiden, men då har vi den där säkerhetsinstruktionen i början. Och så säger de alltid, se till att ta på din egen gasmask om det skulle bli brist på syre här inne innan du hjälper andra. Det är så den här designmetoden bygger på också. Att om vi inte själva förstår behov och möjligheter så har vi också svårt att förstå och ge möjligheter för andra att utveckla det här. Och då finns det olika sätt att jobba med det här, hur vi kan förstå vilka andra är. Och då är det frågan, vilka behov vill vi observera och utveckla? Och här är det ju så att vi gör väldigt mycket utveckling behovsdriven. Vi ser ett behov och så försöker vi lösa det. Vad som dock är en utmaning med den här tekniken och digitalisering som jag själv uppmärksammade för 20 år sedan när jag skrev min doktorsavhandling om bredbandsutbyggnad. För den kallade jag en lösning som söker problem. För vad den digitala tekniken är ju att den utvecklas inte av ett behov i samhället. Det var ingen som hade sagt att vi behövde Facebook om någon hade frågat då när jag skrev min avhandling för 20 år sedan. Men idag är det så att tekniken driver fram väldigt många nya behov och tankar som vi kanske inte tror att vi har. Så att när vi tidigare jobbade väldigt mycket med behovsdriven utveckling så är det idag också att identifiera de behov som medborgare och användare inte uttrycker. Ta två sådana exempel med tidigare informations- och kommunikationsteknik. När de första telefonerna utvecklades och byggdes ut i den svenska glesbygden så trodde man att det fanns en verksamhet som skulle tjäna jättemycket på det här. Nej, det var ju radion i det här exemplet. Jag tar radioexemplet. När radion utvecklades, och i Sverige fick vi svensk statlig radio. Här var inga internationella marknadsaktörer och inga unga killar i hoodies som utvecklade den tekniken. Svensk radioteknik standardiserades av Sveriges radioanstalt. Och så tänkte man att det var jättebra att bygga ut det här i hela landet. För då kunde vi ha radiosända gudstjänster. Vi kunde effektivisera prästernas arbete. Det fanns en enorm effektiviseringspotential. Och så tänkte man att man ställer en radiosändare i varje kyrka så går människorna dit och lyssnar på radio. Idag kan vi skratta lite åt det här. En del av oss kanske lyssnar på en gudstjänst eller något annat religiöst budskap genom en app i telefonen. Andra kanske faktiskt går till kyrkan för att träffa människor och ha den interaktionen. Eller går till andra lokaler för att ha interaktion med människor. En annan sån typ av teknik som utvecklades var, är det någon av er som har skickat ett sms idag? Några i alla fall. Ja. Eller annan teknik som ni använder. SMS som var den första ursprungliga tekniken för att vi sen använder en massa annan snarlik teknik som WhatsApp och sådana där tjänster. Snapchat kanske. Det var att man tänkte att börsmäklarna behöver kunna kommunicera med varandra väldigt snabbt med små korta meddelanden. Och så tänkte man att då blir börsen effektivare. Sen visade det sig att de flesta SMS det sänds ju mellan barn och föräldrar och hålla koll på vad det är du. För föräldrar är inte lika tekniktillvända så de är inte på Snapchat lika ofta som barnen. Det här visar ju att teknik utvecklas på olika sätt för oss på olika, i olika delar blir vi exkluderade. Ni som inte skickade sms kanske använder annan teknik för att hålla kontakt med nära och kära. Det betyder att vi väljer olika typer av teknik som då kan vara exkluderande. Och det här beror på ofta var vi bor. Hur gamla vi är, kön, men också om vi vill eller inte, olika ambitioner, intressen som kan leda till att vi frivilligt säger att det där vill jag inte jobba med, det där vill jag inte ta del av, det där tror jag inte på. Det känns inte säkert med bank-ID så därför använder jag inte det. Men det kan också vara så att vi har olika typer av funktionsvariationer som gör att vi uppfattar det på olika sätt och använder tekniken på olika sätt.
Så därför är det ju viktigt att komma ihåg att när vi jobbar med den här komplexiteten av att försöka vara utveckla för alla och göra det inkluderande, så gäller det att tänka intersektionellt, har han nu skrivit här som ett dubbelord. Att intersektionellt betyder att vi tänker att 1 + 1 är mer än 2. Alltså att om man är exkluderad för att man är äldre, om man är exkluderad för att man bor i glesbygd och man har sämre bredbandsuppkoppling, eller när man sitter i bilen på vägen någonstans, eller att man är i en stuga där man bor och har sämre uppkoppling, så får man sämre möjligheter att lösa det här problemet. Men vi måste tänka att det här interagerar med fler aspekter än 2. Att det finns väldigt många samverkande delar som gör att det kanske är så att det var en ny uppdatering i telefonen som gör att den app jag tidigare kunde inte längre funkar. Det kan vara så att jag samtidigt har begränsade resurser. Hur mycket surftid har jag kvar i slutet av månaden? Så här är det inte bara plånboken som tar slut för många människor, utan surftiden. Och att det här också hänger ihop med olika strukturer i samhället. Att den som använder de offentliga tjänsterna från Försäkringskassan är ju ofta inte bara utsatt för att man behöver de pengarna. Man är ofta i en utsatt situation för man mår inte så bra. Man kanske har varit sjukskriven under en längre tid och faller mellan stolarna. Man kanske har råkat ut för något annat som känns jobbigt i livet och resurserna tryter. Så att det är inte bara tekniken som gör oss utmanande. Och därför så behöver vi i all sån här typ av teknikutveckling tänka verkligen överlappande och förstå komplexiteten. Bilden där jag börjat, hur många är det vi trycker in i den här bussen? Vad finns det för möjligheter att ta sig in på bussen? Hur är entrén? Hur låga steg är det? Och hur ser sätena ut? Så därför vill jag att ni framåt och under den här dagen tar med er 3 ledord som alla är på det då. Tänk digitalt, tänk demokratiskt och tänk delaktighet på olika sätt. Nu börjar Johanna röra på oss, men jag tror jag har några minuter till för att sluta med vad jag vill uppmana kring det här då. För en utmaning är ju att jobba i gränslandet mellan det standardiserade, det som Stefan på Transportstyrelsen kunde göra, de här enkla lösningarna, men också flexibiliteten. Hur kan vi vara flexibla så att vi inkluderar alla? Kan vi bygga algoritmer som är effektiva men inte utestängande? För det är algoritmerna som är dagens broar över motvägarna när vi vill fara fortare framåt. En sån fråga är ju, vad är det som upplevs som säkert och gör att människor använder det här? Vad är trygghet idag? Vad är trygg informationsanvändning? Vi fick på morgonens föreläsning höra den här frågan om att är GDPR okej? Räcker det hela vägen eller är det andra former av trygghet vi behöver skapa? Och det här skulle jag vilja uppmana att man kan göra på ett par olika sätt. Och det är att fokusera på processen, på organiseringen. Alltså inte hur tekniken ser ut, men hur den byggs ihop med sociala sammanhang och organiseras in. Från politisk påverkan, idéer, god förvaltning till bra tjänster och service till medborgarna. Och här gäller det att få det att samspela både digitala och fysiska organisationer. Alltså att när ni gör och jobbar i en organisation så behöver vi både möta människor och vara på en plats tillsammans. Men platserna måste vara inkluderande och möjliggörande. Samtidigt som alla digitala system vi använder behöver också vara det. Men det ska också vara så att vi organiserar för att utveckla de digitala och fysiska sammanhangen på olika sätt. Och det här får ju olika konsekvenser då, och för att knyta tillbaka till den här frågan om kompetenser som vi behöver, som är faktiskt rubriken på dagen, digital kompetens med demokratifråga. Och då vill jag ge er uppmaningen, ta med den frågan genom att se och synliggöra att teknik är inte neutral. Ställ er bakom och fundera på, vad är det för dolda idéer som ligger bakom här? Vad var det Facebook ville? Ja, men varför poppar alla annonser upp då? Ja, men det var ju för de hade den här jättebra företagsmodellen, försäljningsmodellen, business model. Men att det formar också våra idéer och normer på nya sätt. Vi har inte alla tittat på bingolotto när vi kommer tillbaka på måndag morgon till jobbet och kan prata om det. Inte så ens att alla vet vad bingolotto är längre. Eller vem som är nyhetsuppläsare på Rapport som man visste. Eller kunna referera till Hylands hörna.
Men vad formar då våra värderingar och normer när vi samspelar med sån här teknik som själv är kopplade till nätet och bygger sina algoritmer och lär sig att äppelträdet går inte att peta ner eller här är det vissa leksaker, legobitar är inget bra att städa upp men däremot hundhår. Så att när den här digitala tekniken också bäddas in i väldigt mycket mer avancerade välfärdstjänster som i omsorg och vårdsektorn, vad är det då för kompetenser både personalen som stödjer det här behöver och de som använder det för att det ska bli demokratiskt? För att vi behöver inte förstå hur de här maskinerna funkar på insidan. Vi behöver inte lära oss algoritmen och kunna programmera om dammsugaren. Men vi behöver lära oss vad vi ska plocka bort i vardagsrummet för att dammsugaren inte ska suga upp fel saker. Och på samma sätt, använd metaforen för dammsugaren när ni möter ett nytt verksamhetsutvecklingssystem. Ni ska inte förstå hur det är uppbyggt, men ni ska förstå hur ni och organisationen samarbetar med systemet. Och lär systemet vad ni vill få ut av det. Precis som vi lär dammsugaren vad den inte ska köra över. Det här leder då till att vi måste ha kompetenser för delaktighet och inkludering. Vi måste kunna skilja på medborgarna som påverkar politiken, brukarna som använder tjänsterna, om ni kommer på ihåg min systemmodell nummer 3. Och vi måste kunna inkludera alla andra aktörer, både tekniken och människorna. Och här måste vi ha en kompetens att så många som möjligt ska kunna vara med i de här systemen. Vi måste också ha kompetensen att det är både det tekniska vi ska lära oss, men inte minst systemen och samhället. Det finns många som är superduktiga på det digitala i Sverige idag, men som inte har någon aning om vad det är för skillnad på Försäkringskassans hemsida och en kommunal hemsida. Man behöver också förstå samhället för att förstå det digitala. Och därmed så är digital kompetens samhällskompetens. För samhället är digitalt. Vi behöver förstå att det här finns hela tiden, överallt, och det är vårt samhälle idag. Och därför så måste vi ha kompetensen för att bygga det här digitalt och delaktigt och demokratiskt. Och tillsammans behöver vi göra det. Det här är inte den duktiga munkjackeklädda killen som kliver ut från öknen som de pratade om på förmiddagen. Det här är ni de första bärarna av och vi gör det tillsammans. Så tack för att ni har lyssnat. Tack så väldigt mycket. Ha? Jag ska kasta ur mig en fråga som jag inte riktigt kan bärga mig från. Och det återkopplar faktiskt till det sista du sa om det här med att se både samhälleliga system och digitala system. För jag tänker på beställarkompetensen. Ja. De här tjänsterna ska ju utvecklas i allt från på statlig nivå till alldeles jättesmå kommunala verksamheter. Hur ser det ut med beställarkompetensen när det gäller det tekniska? Ja, vad har vi själva vänt på det att säga? Vi beställer massor med såna här saker varje gång vi laddar ner en app till exempel. Vad har vi för kompetens för att göra det? Egentligen vet vi inte. Och det kanske inte är så att vi ska förstå tekniken där. Vi ska inte kunna beställa en teknisk pryl som tyvärr idag ofta är utmaningen. Utan vi ska kunna artikulera målet, vad vill vi med det här? Hur bygger vi ett bättre samhälle? Och här tycker jag vi ställer alldeles för höga krav på. Alltså att när jag sa att vi ska inte kunna tekniken men vi ska kunna våra organisationer. Men här gör man väldigt ofta precis tvärtom. Man säger till organisationen att du ska kunna det här. Säg att du går på restaurang och har beställarkompetens. De flesta av er här inne har ju ätit ganska många gånger för ni lever och andas och är ganska pigga. Ja. Det innebär att ni har beställarkompetens när det gäller mat. Men ni vet inte exakt hur det är tillagat. Även om ni har plockat ner en ketchupflaska från hyllan i butiken och njutit av den ihop med lite snabbmakaroner en kväll. Ja, så behöver ni inte veta vad var balansen med socker och salt i den här. Men när vi ska beställa IT-system så förväntas vi inte bara veta att vi vill ha ketchup utan exakt balans av socker och salt. Men då ska vi alltså också kunna ställa krav på leverantörerna att de ska förstå samhället lite grann. Precis där som vi tänker att kockarna också ska ha något skum om näringslära. Absolut, och de ska inte bara förstå lite grann. Utan levererar man till offentlig sektor måste man kunna lagen. Och perfekt.
Det är jättebra sista ord, känner jag. Ja. Jag ska be om att få överräcka en talarpresent. Det finns choklad. Den är fair trade och ekologisk. Och dessutom har vi gjort en donation av dina vägnar till den internationella människorättsorganisationen Civil Rights Defenders, som arbetar både IRL, som vi brukar säga på 90-talet, och online för att försvara människors medborgerliga och politiska rättigheter. Tusen tack! Ja, tack!